Båtmässan är en av de viktiga händelserna i Göteborg och det är ju starten på våren, båtmässan. Men båtmässan är viktig för att kunna visa en mötesplats för alla som är intresserade av båtliv. Och båtlivet är viktigt för det är en del i att förverkliga miljömålen med levande hav och levande skärgård och kustsamhällen. För utan ett levande båtliv så har vi heller ingen levande skärgård. Det betyder så väldigt mycket för många företagare ute i skärgården. Och därför är båtmässan viktig, inte bara för kunderna och båtlivet i sig, utan faktiskt för miljöarbetet. Och det är också tillfälle att diskutera miljöfrågor med båtlivet. Respektera hänsynsområdena, få ordning på det här med toalettfrågan, att vi tömmer dem nu i land. Och också driva på för miljövänligare drivmedel. Så det här är ett sätt att diskutera både naturvård, klimatfrågor, miljömål, men också utveckla näringslivet. Västra Götaland har ett otroligt stark marinindustri för fritidsbåtssidan. I hela länet från Åmål, Mariestad, Göteborg, Orust som är något av ett center för båtlivet i Sverige. Och där är Nordväst en väldigt viktig aktör. Det har varit en diskussion nu om södra skärgården i Göteborg och ett skjutfält. Den frågan gäller att det aldrig har varit miljöprövat. Och nu har man gått in och gjort det. Och det är inte länsstyrelsen som prövar utan det är en domstol som heter miljöprövningsdelegation. Och jag har inte rätt att gå in och länsstyrelsen har inte rätt att gå in i den juridiska prövningen. Det är en rent juridisk process som nu är överklagat en annan domstol, miljödomstolen i Vänersborg. Där får vi ge synpunkter i den domstolen. Men det är en missuppfattning att länsstyrelsen beslutar sig. Det här är en domstol som har gjort. Och det är en viktig fråga som vi nu ska se över och diskutera med försvaret och skärgårdsråd, kustföreningar och kommunerna. Livet är alltid fyllt av risker och den diskussionen finns det risker med olika. Det är klart det finns risker. Det finns risker med att leva. Men alla risker kan hanteras och det är just därför som vi finns på länsstyrelsen. Att väga samman olika samhällsintressen. Det kan vara vågkraft, det kan vara havsbruk, det kan vara vindkraftverk, rörligt båtliv, boende i skärgården. För året runt boende och fritidsboende. Och det är just därför vi behöver en sammanvägd planering som tar hänsyn till olika intressen. Alla kan inte bli nöjda med allt, men om vi har en bra planering så kan vi se till att merparten kommer att bli nöjda och alla kommer nog bli nöjda att vi har en planering så vi kan väga av samhällsintressen mot varandra. Annars blir det liksom djungens lag och det gagnar ingen. Vi har träffats här idag på skärgårdsterminalen på Saltholmen. För att tala lite grann omkring Göteborgs Energis planerade vindkraftsetablering i Hakefjord. Ja, den här industrialiseringen som är under planering eller under prospektering ämnar att sätta upp cirka 15-20, 150 meter höga vindkraftverk rätt ut här i Hakefjord mellan inseglingsränderna till Göteborgs hamn. Det kommer alltså att fördärva hela vår landskapsbild. Det kommer att ställa till massvis med problem för boende, för sjösäkerheten vad det gäller fartygstrafiken. Muddermassorna som muddrades ut ur Göteborgs hamn under 50- och 60-talet ställde till stora problem när detta skedde. Badvattnen blev fördärvade. De är garanterat innehållande massa gifter såsom tungmetaller, kanske till och med kvicksilver. För att låsa den här muddermassorna så har man på toppen lagt ett lager med lera och sand för att det inte ska fortsätta att läcka ut. Nu behöver man då kontrollera hur giftiga de här massorna är och för att göra detta måste man tränga ner kanske upp mot 20 meter för att ta prover. Det har visat sig att detta är ganska svårt för att det har bildats så mycket gaser under det här locket som ligger uppe på massorna
Så att än har man inte lyckats komma ner och göra ordentliga provtagningar. De närmsta fastigheterna som är bebodda är ju Gävelskärs fyr och Bötte fyr. I fallet Gävelskär så är ju avståndet kanske mindre än 300 meter. De här stora verken, de är verkligen stora, de är 150 meter höga. Vi har inga sådana i Sverige, så vi har inga referenspunkter på dem. Men säkerhetsavstånden på en sån här verk kommer att rekommenderas i framtiden att vara 2 kilometer. Och det innefattar halva Brännö, delar av Aspre och även Andalen och Sandvik på den norra sidan om den tilltänkta industriparken. Det finns inga generella uppmätta bullermattor, men jag kan ta som ett exempel folk som bor i Klagshamn nedanför Malmö, och där vi har en stor industrianläggning som heter Lillgrund. Den är 7 kilometer ut från kusten. Och där har man i vissa väderförhållanden uppmätt buller över 40 decibel A. I vårt fall ute på Brännö till exempel här, detta är ett område som är för fritid och rekreation. Och där räcker det inte med 40 decibel A, man måste ner till 35 decibel A. Och det låter inte så mycket 40 till 35, men det är ofantligt mycket. Och det är inte bara ett ljud, utan det är också ett lågfrekvent ljud som gör att många människor som bor för nära de här kraftverken, de upplever det här svishande ljudet som väldigt, väldigt besvärande. Och efter att ha varit ute ett par timmar så känner de att de måste gå in för att slippa det. I Tyskland till exempel, där har man valt en ganska bra väg. I Tyskland är det så att strukturen på samhället är så att folk bor i byar. Och det är inte som i Sverige, där finns massvis med gårdar och folk bor i mindre... De lever helt enkelt mer utspritt. I Danmark har de ju samma problematik, men där har det gått så långt så att där kräver folk skadestånd för dels förlorat fastighetsvärde och att de inte kan bo kvar för att de blir så störda. Ja, vad vi förstår så är det kostar dubbelt så mycket pengar att sätta ett vindkraftverk ute i sjön än vad det gör att sätta det på land. Nu pratar vi om en offshore-verksamhet inomskärs. Och det här finns ju inte någon annanstans. Offshore är utomskärs och kanske upp till 7-8 kilometer ut från kusten. Här ska man sätta det rätt in i hjärtat av Göteborgs infart. Vi kan ju inte förstå att någon överhuvudtaget kommer på tanken att göra en industrialisering mitt i vårt hamninlopp, som kanske är ett av Europas vackraste inseglingsinlopp till en hamn. Och Göteborg, som är Nordens i särklass största hamn, skulle ju få väldigt negativ publicitet av detta. Dessutom så har vi ju en turistnäring här som är betydande, och den är ju ratificerad i Sverige som en basindustri. Och jag tror att väldigt få människor skulle uppskatta att åka ut till Vinga och ut i skärgården och behöva åka igenom den här vindkraftsanläggningen. Och sen har vi ju andra problematiska områden, och ett av de värsta det är alltså i Torsviken, som kommer att ligga mitt emellan Danmark och den här platsen. Har vi fågelsträck som flyger väldigt mycket, och de kommer ju att bli fruktansvärt störda av detta. Med ödesdigra konsekvenser, fåglar som kommer att dödas. Vi kommer inte att hitta dem för att de faller ner i sjön. På land så finner man dem på ett annat sätt, för där blir de nu liggande synliga. Och sen har vi också en annan faktor. Göteborg är en ledande i Norden som seglingsarena och träningsarena för våra olympiska deltagare, och väldigt framgångsrika. Deras enda plats för träning kommer att spolieras fullständigt. Och det innebär att Göteborg raderas bort som en seglingens huvudstad i Sverige. Ja, som slutreplik på det här tilltänkta projektet önskar vi inget annat än att man slänger det i papperskorgen så fort som möjligt för att spara på skattebetalarnas pengar. Jag tror att den utökning av övningsverksamheten och skjutandet som miljödomstolen har tillåtit är helt orealistiskt stor.
Så mycket kan inte försvaret behöva öva och så mycket störning ska inte de boende behöva acceptera. Däremot tror jag att vi behöver ha ett skjutfält i tätortsnära miljö. Det är där insatserna förmodligen kommer att behövas. Det är i den miljön man behöver öva. Och sen om försvaret ska genomföra internationella övningar eller inte, det tycker jag är försvarets fråga egentligen. Här har det väl varit så att försvaret har ansökt om en viss mängd övningstid, en viss mängd skjutande, och där har man bland annat hänvisat till att man vill göra internationella övningar. Och sen har miljödomstolen bedömt hur stor volym kan man tillåta. Och där tycker jag att de har kommit fram till en för stor volym. Däremot tror jag att det mycket väl kan vara så att vi behöver öva tillsammans med andra. Om vi i ett kris- eller krigsläge kommer att samarbeta med andra, så är det ju bra om man har förberett det genom gemensamma övningar. Göteborg Energi, som ju är ett helägt kommunalt bolag, studerar vindkraftetablering på ett stort antal olika platser, bland annat Hakefjord. Och där är det mer, vad kan man komma fram, hur mycket vind kan det ge? Och jag vet inte riktigt vilket stadium de är, men jag vet att det är ett ganska stort antal platser de tittar på. Sen har ju staden, genom det så kallade borgmästaravtalet, gjort ett åtagande. Och där ingår att för att, så att säga, tillgodoräkna sig alternativ energi eller koldioxidminskning, så ska den ske inom kommunens område. Så att när det gäller vårt åtagande enligt borgmästaravtalet, så duger det alltså inte att Göteborg Energi skaffar vindkraft i Dalsland eller någonting, utan den måste finnas här. Och det kanske driver det här projektet lite grann då. Jag säger så här, kan man komma fram någonstans där det inte finns motstånd, så är det mycket bättre än att komma fram där det är motstånd. Mm. Och det borde finnas bra vindkraftlägen i Sverige som inte möter så stort motstånd som de här. Mm. Och så vitt jag kan begripa det, så är det som är det enda som egentligen kräver att vi bygger vindkraft inom Göteborgs kommun, det är vårt åtagande i det här borgmästaravtalet. Mm. De innehåller ingenting på det här området som är så specifikt, utan det är styrelsen i Göteborg Energi som har ansvar för den här etableringen och utredningarna. Nej, jag är själv väldigt tveksam till den etableringen och skulle gärna titta närmare på hur låsta vi är av det här åtagandet egentligen. Mm. Jag tycker att den helt avgörande frågan är att människor känner att de kan påverka sitt eget liv och sin vardag. Att man med egen ansträngning kan förändra sin egen situation. Och att mycket av den frustration, mycket av den brottslighet vi ser, beror på att man är fast i vanmakt och känner att man inte kan. Att det hjälper inte om jag anstränger mig i skolan. Det hjälper inte om jag försöker skaffa mig kontakter eller erfarenhet. Jag får inget jobb ändå. Och att man möts av en omvärld där förebilderna saknas och där det inte... Man ser inte någon som går före som du har lyckats för, eller någon som har ett jobb som man gärna skulle vilja ha eller så. Då är risken rätt så stor att förebilderna blir de här kriminella som kommer i en fin bil och har guldkedjor runt halsen och visar att ja, här fanns en framgångsväg, men den finns inte på den smala lagliga vägen. Och det är helt förödande om förebilderna finns på fel sida av lagen. Ett av de ben som Göteborg står på, det vi lever av, är ju besöksindustri och turism. Och båtbranschen växer. Det är fler och fler som vill ha båt. Och där är bristen på båtplatser kanske det största hindret för att den marknaden ska kunna växa ytterligare. Vi har en ganska stor kö på båtplatser i Göteborg. Man får räkna med att köa i kanske 5 år. Och det är klart att då drar man sig för att skaffa båt. På kort sikt är det ju tyvärr så att den som samlar majoriteten, det är den som bestämmer. Och även om socialdemokratin har gått kraftigt tillbaka, så har man i koalition med Vänsterpartiet och Miljöpartiet format en majoritet som kommer att fortsätta bestämma Göteborg i 4 år till. Ser man det på lite längre sikt, så tror jag att det större inflytande som Vänster och Miljöpartiet nu får för majoritetens politik, det kommer de flesta göteborgare inte att hålla med om. De kommer att tycka att den linjen är för vänsterut och tar in för lite av vad framtiden kräver. Och där blir det en utmaning för oss som har gått fram, att vi ser till att allianspolitiken tillsammans gynnar alla de borgerliga. För vi vinner och förlorar val tillsammans. Moderaterna kommer aldrig att vinna ett kommunalval ensamma, utan det gör vi tillsammans med de andra allianspartierna.